Och då har vi dem. En ny repris på SM-finalen från 2 år sedan, så krävde 7 matcher. Eklind. Omark. Andreasson vill ha den i mitten. Den passing går fram till Pontus Andreasson. Det är ett förstklassigt läge. Hardegård som ställer upp. Tillbaka till Linus Omark. Omark, passning. Kolla Eklind på det bortre. Stolpen studsar farligt. Carl Lindbom, hur gick det där? Carl Lindbom, det där ser inte jättebra ut. Hur gick det där? Ett skottläge. Det är Thornberg som testar. Hur tog den där? Det såg ut att ta illa. Marcus Lidestin som finns på returen. Här får han ny chans. Spelare mot Eitzell också väldigt skickligt. Ny retur. In i lös yta. Pucken jagas ut i mittzonen. Heter Kjellman. Det är en väldigt bra passning över till Oskar Lanner och där borta står Eitzell. Det är så ruskigt snyggt. Återigen en bra räddning från Melvin Askasåsen. För oss på seniornivå är ett nytt namn. Följer Färjestads J20 och har såklart bra koll på honom. Olle Nico Petri och där kommer 1-0 Luleå och Jonas Berglund. Över här till Allard som skjuter det där skottet. Men Asp Kassåsen fortsätter att göra det stabilt. Och det var nog den sista som skedde från den första perioden. Den är... Där är slut. Då ser jag sig passerad av Nikola Pasic så kommer det bra fart. Kolla vad mängder av spelare här inne för Luleå. Där kommer Pasic som fortfarande inte har gjort sitt första SHL-mål. Där är en av de gångerna där han var närmast. Linus Johansson, bortre stolpen, Mikael Lindqvist. Som får den, såg ut att vara på klacken på klubban. Men ytterst nära. Petter tillbaka den här till Joel Nyström. Hon är poängmässigt väldigt, väldigt, väldigt stark form. Vi till ett skott som tar i stolpen från Joel Nyström i den absoluta slutsekunderna. Så är Färjestad centimeter ifrån en kvitteringsbucke. Tydlig avvaken offside där. När Andreasson sätter fart och hittar en yta. Andreasson gör sitt första mål i 5-5. Spelare som hade möjlighet att stoppa den på vägen. Nygård över till Tomasek igen. Gör det där bra med ett lurigt skott som man maskerar väl runt Fredrik Allard. Matteus Ward. Så bra till på det där skottet. Schelin får inte bort pucken sen. Dahlström. Letar ett skott, det blir passning till Eitzell istället. Eitzell i mål! Det är 1 minut och 27 sekunder kvar när Färjestad reducerar till 2-1. Viktor Eitzell. Och då har Färjestad ännu inte blivit nollade den här säsongen. 2-1. Där är det slut. Luleå vinner 2-1. Exakt samma resultat som efter straffar senast lagen möttes i Norrbotten. Ja, en intensiv hockeymatch. Har du stolta namn, din själ den sprider sitt ljus, dina färger lyser.